Men om man är avsutten då som instruktör så kan man ju också få väldigt ont i ryggen och i knäna. Man hamnar i en dålig ställning när man står och tittar. Eller man står med huvudet lite på sned kanske. Det är kallt i ridhuset. Vad kan man göra för att inte själv få krämpa fast man inte sitter på hästen? Precis som på alla andra arbetsplatser så är mikropauserna väldigt bra. Att undvika just det du nämner om monotona positioner. Att man rör på sig och faktiskt utnyttjar att man är på en plats där man kan gå omkring lite grann under tiden. Försök att stå med jämn belastning på fötterna. Lite tåhävningar. Då och då, kanske varje gång din elev ändrar gångart till exempel. Också väldigt bra med vanliga axelrullningar. En gammal klassiker som är mycket värd. Mm. Både framåt och bakåt. Att sätta upp en fot på en liten höjd, ett cavalettiblock eller en hinderbom eller på sargkanten eller vad man nu kan ha till hands, gör också att man får hjälp att ändra vinkel i sin ländrygg och i sitt bäcken, och man skonar ländryggen framförallt från onödigt slitage.